ibland tidens ansikten i minns. Säkert de som bars av Rocky Twins. Inte för de speglade så mycket, men det var någonting av funktig gras över deras högst säregna ras, som publiken genast föll i tycket. Särskilt tycker jag den ene var ljuvlig. Nej, men Asta. Fast han kanske var en smul feminin. Och i vissa ögonblick så var han inte ens det. Tacka vet jag han som blivit min moaché. Varannan människa sagt mig oförfärat, jag är en imitation av Carl Gerhard. Och i vissa ögonblick så var hon inte ens det. Ett lyckat tvillingpar vi alla fall är. Hon är en humbug och jag en enkel kalipé. Och i vissa ögonblick är han inte ens det. Vännen Gösta Ekman ställt till larm med en ganska vanvettiga charm han utvecklat i den stora salen. Efter premiären på ett igen måste han ha fått sitt vett igen, till han verkar genast mindre galen. Gösta gick tillbaks till dramatiken. Ja, gud vars. Efter att ha spelat tarvlig operett. Och i vissa ögonblick så var det inte det. Fast det regnade guld som på en modern dané. Librettot vänskapsfullt blev recenserat. Det av en diktare blev renoverat. Och i vissa ögonblick var det inte ens det. Fru Leander däremot fick en mäktig succé. Men hennes röst gick bara upp till låga B. Och i vissa ögonblick var det inte ens det. Nej, i vissa ögonblick var det inte ens det.